Kommer mellan bollen. Bunsu med hörnsparken. Rauschenberg bara får den på sig. Makondele! Och returen i mål. Dennis Hymmet som slår in 2-2 kvitteringen. Ja, närmast hämtat från spelet tror jag i Frankrike. Och här håller han sig framme påpassligt. En bra hörna här från Bunsu. Så Makondele och så Dennis Hymmet där inne.